idag är det 30 oktober 2009. Det är brukscupen i Bjästad. Och Elias spelar med 98-erna. Det är första match nu. Det är mot Hudiksvall, tror jag det var. Ja, härligt. Riktigt. Den är så skjutsam. Mycket bra. 2-15. Nu. Det är bra. Nej. Bra. Vi byter. Nu är det dags för andra. Ja. Härligt! Ja, William. Ja. Ett. Ja, bra, ja. Ja. Ja! Härligt! Oh, ja, bra. Ett, tre. Ja, bra. Mycket där. Pass. Bra mål, snyggt William. Bra mål till nu. Skön start. Kuppen. Jag menar bara lite säkert i början där. Men... Ja, nu är det match för andra matchen. Det är mot Hudiksvall. Vilket skott! Överän! Riktigt jävligt! Ja! Härligt du fan! Nej! 2-1. Ja. Nej! Ja! Åja! Åh, det ser ut! Så dålig fart ut som här. Ja. Men nu. Bra. Ja, det är en. Ja, vad snyggt. Vilket tjusigt. Ja, 4-1. Det är bra. Bra. Ja, snyggt! Här är William. 4-1. Sätt vägen. Ja, 5-1. Sätt till. Ja! Härligt! 6-1. Ja, så snyggt! Ruggigt kyligt! Ja, nu! Ja! Ja! Sista, William. Ja,
Oh, ja. Ja, men inget hårt skott, men det var mål i alla fall. 9-2. Åh, hej! Vilken backhand! Åh, snyggt! Ja, jag missar faktiskt. Upp i krysset. Härligt jobbar! Ja. Oh.